Som ni ser så spelar typ jag in typ FNAF. Men typ det är typ jag spelar med Albin och David och Viktor. Och det är Viktor som spelar just nu. Men ljudet blir skitdåligt. Så därför så typ snabbspolar det. Men sen kommer det mer gameplay av ja, natt 2 sen. Och det då spelar vi ljudet mycket bättre. Så, ja. Hallå, det är jag som är svårt. Det är det man förbereder när nu ska jag spela. Nu ska vi spela. Ja, ursäkta om jag slår till micken. Jag är väl inte en del. Nej, du är inte mig, det är man förbereder. Bra! Jag har aldrig spelat det här spelet förut, så om jag blir rekad av du suger på... Hur gör man det här spelet? Check light if the heal... Varför funkar det inte? If the heal shot door... Varför? Hallå? Kan du inte ta upp kameran? Du ska bara ha... Du ska hålla över. Night 1, typ bara... Nej, nu är det tillbaks. Ja, freaking spelet syr. Okej, nu kör vi. Ja, det är fast bort. Det är Frodi. Jag måste bara kolla. Spelar in eller? Okej, bra. Oh, nej, kan du inte? Nej, hur ska jag göra? Ludvig vet inte vad jag kör, det här kommer bli kul. Där har han oss! Du vet inte escapeat på vårt kamera. Escape stänger ner spelet, nu vet du det här Ludvig. Okej. Jävla tjockis. Ja, men det är alltid escape för någonting. Okej, det här är första gången Ludvig. Victor körde förra natten och vi var typ pussis. Ja. Åh nej, vad spokar man? Det är som sa att det skulle... Nej, han är borta bara någonstans. Dining area. Det är han som springer. Det är han som springer. Det är skitläskigt när han springer. Våga inte kolla Pirate Code. Kommer ett igen. Kommer ett igen. Och kolla den väldigt ofta, okej? Gud, koll! Okej, fuck. Vadå? Vad är det för mjuk? Okej, jag tänkte gå på 25 innan nu. Han är där! Jag tänkte sådär typ fake. Ja, jag har slutat vara en PewDiePie nu, Ludvig. Vi är riktiga män, vi är Markiplier. Kolla, han kollar på det, han vill bara säga hej. Det är någon som har sett mig. Ja, gud vad läskig han är. Jävlar! Hej. Men jag kör kommer jag vilja spela. Jag vill att namnet är cheat. Ska jag göra så här hela natten? Där är skrivet. Hej. Kan ni borta? Light. Snabbt. Jag blir så jävla stressad när jag kollar på någon annan. Vad heter han? Det är den typ första personen som är så snabb. Ja, Hussein. Han blir till en liten Hussein och typ springer upp till öring. Han är kvar! Tryck på light. Du ser, om du kan se en skugga. Sluta, stäng av light! Du behöver bara se en sekund. Hej, Emil. Jag kanske klarar första natten. Eller andra natten. Åh, kik. Jag kan inte. Fan, han får återkomma. Om han kommer nu tänker jag villcha. Du kommer vänster. Kolla där han. Till vänster. Det är verklighet. Yes! Nu slutar jag spela in. Kom, jag samma stöd.